että työ opiskelijoiden hän challenge ja mun kryppit a fyra på performanken. Och jag står, måste stå på ett ben och jag ska försöka få det i munnen. Så att, ja, jag vet inte hur det här går, men jag ska försöka mitt bästa. Men det var allt för mig. Ha en trevlig december. Hej då!